Nu har vi hittat ett smart sätt här nu att motionera bromsarna utan att ta bort däcket. Du sätter en pinne på bromsoket, baksidan på kolven. Och så trycker du in pinnen mot balken där så att det ligger i spänn. Är det bara att gå in i bilen då, va? Så får man använda ratten att pressa in bromsoket med. Och så pumpar du med kolven så går du ut igen. Upprepa det då fram och tillbaka så här. Så in med ratten. Då har vi motionerat upp. Vi kan fortsätta här, men nu håller däcket rätt så hyfsat lätt där. Så det är en metod för att slippa ta bort däcket. Men det gäller att du mäter in så den här pinnen är, passar precis mellan balken och bromsoket. Det var det nya knepet som vi vill lära ut nu. Tack så mycket, Stefan Aro hälsar.